Hej och välkomna till det femte avsnittet av Studio Bronx After Work. Och idag så bjuder vi på ett, som vanligt tycker jag, bra avsnitt. Vi har Paulina Söderlund som talare, Annika Lidne och Fredrik Wass som dagens programledartrio här. Så Paulina, varsågod. Vi bara börjar. Jag ska tala om ett ämne som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, och det ligger mig så varmt om hjärtat så att jag tenderar att bli lite agiterad och upprörd när jag pratar om det. Men ikväll ska, eller i eftermiddag ska jag försöka hålla mig lite lugn, vara konstruktiv och objektiv. Jag hoppas att det funkar. Jag har kallat den här presentationen för Teknik och webbkvinnor för dummies. 10 tips på hur du hittar, bemöter och signar dem. Jag ber om ursäkt för den här titeln. Så webbkvinnor är inte så förtjust i själv. Men du får gå för den här gången, för vi ska fokusera på just det. Jag ska presentera mig själv lite grann först. Jag heter som sagt Paulina. Pauspling på Twitter om ni vill följa mig. Född i Stockholm, 31 år. Jag har bakgrund som medietekniker. Har pluggat på MIT Media Lab lite grann. Jobbat på Bonnier R&D, Stardoll och nu min favorit arbetsplats, Toka Boka, som gör appar för barn. Jag är också aktiv inom Geek Girl Meetup, ett nätverk för teknikintresserade tjejer. Och så bloggar jag för Gadget Magazine, som är ett magasin för och av kvinnor, som strax, ganska snart kommer komma ut. Så det är nystartat. Så här är jag van. I och med att jag har teknikbakgrund så är jag van vid att vara i såna här sammanhang. Jag är van vid att vara den enda kvinnan. Jag brukade tycka att det var väldigt coolt och på något vis så där att jag kände mig bekväm i sådana sammanhang. Det kändes nästan som en bedrift på något vis. Men så en morgon för några månader sedan så vaknade jag upp, och det var som att jag liksom, ögonen hade öppnats på ett helt annat sätt, och helt plötsligt så insåg jag att mer liksom, what the fuck, varför är jag alltid den ensamma kvinnan eller en av få kvinnor? Det ska inte behöva vara så här. Varför är det så här? Och jag är lite lagd åt det hållet att jag måste veta varför saker och ting är som de är och försöka förändra dem om jag tycker att det är orättvist. Och då valde jag att titta på någonting som jag har funderat på väldigt mycket på sistone, och det är konferenser framförallt. Events och konferenser, och då särskilt inom teknik och webb och media, där det är väldigt tydligt att det är kvinnor underrepresenterade på scen i olika sammanhang. Det är väldigt, väldigt populärt med konferenser nu för tiden. För det är varumärkesbyggande, det är en bra inkomstkälla för företag och sådär. Men antalet kvinnor ökar inte, utan det fortsätter vara brist på dem. Så männen står på scen, kvinnorna sitter i bästa fall i publiken. Och frågan är då, vad 17 beror det här på? De vanligaste förklaringarna till det här som man hör är från arrangörerna är: det finns inga kvinnor, vi har letat men det finns inga. Och den andra är: det finns kvinnor, vi har frågat dem men de vill inte vara med, alla tackar nej. Så jag bestämde då helt enkelt för att försöka ta reda på, stämmer det här? Är det verkligen så här? För det är inte den bilden jag har haft. Särskilt inte från Geek Girl Meetup, där Annika också har varit med bland annat, där det är väldigt många kvinnor som är väldigt pigga på att tala inför varandra. Så jag tittar lite på tidigare initiativ. Jag har Lina Tomsgård som är en idol. Hon driver Rättviseförmedlingen, och nu senare säger jag, som är ett initiativ för att få fler kvinnor att våga eller vilja tacka ja när de får en fråga. Så har vi fantastiska Thomas Frostberg på Sydsvenskan som drog igång ett projekt nyligen där han skrapade ihop åtminstone 100 namn på 100 kvinnor inom teknikbranschen som kan tänka sig att tala. Och han har dessutom kört på kvoteringslinjen. Han säger att han vägrar att vara med i paneler och diskussioner helt enkelt där man inte har satsat på jämställdhet och mångfald i panelen. Så har vi Geek Girl Meetup som jag själv är med i, där det finns många olika initiativ för att öka antalet kvinnor som kommer med.
Och sen så finns det till exempel kvinnliga talare som är ett, en tjänst, helt enkelt en förmedling för kvinnliga talare. Men jag ville rota vidare i det här och undersöka det lite närmare och genomförde då en enkät som jag skickade ut. Och här är lite grundinformation om den enkäten. Jag fick 358 svar, vilket inte alls är särskilt dåligt. Det är bara på svenska och man ska inte ta den, jag kommer presentera lite statistik, man ska inte ta den, se den som en vetenskaplig undersökning som är statistiskt säkerställd, utan mer som en fingervisning. Dels för att jag har spridit den via sociala medier nästan enbart och det blir ett ganska snävt urval, tenderar att bli det då. Jag har inte kunnat kontrollera att det bara är kvinnor som svarar på den, att de som svarar på den svarar seriöst och så. Så att, det finns många osäkerhetsfaktorer, men det struntar vi i idag. Här ser ni lite ålder, ganska, som jag har valt att kalla det för, mogna eller erfarna kvinnor som har svarat. De flesta är 31-40 år, så de har ju säkert massa erfarenheter att prata om. Lite fördelning över yrken och så. Svårt att fånga in alla. Det är en stor annat grupp som innehåller allt från testledare till IT-systemansvariga, webbmasters, allt möjligt. Men de grupper som ändå sticker ut är entreprenörer, sociala medier och webbstrateger och sen journalister och bloggare. Det är de största grupperna. Kanske inte så förvånande med tanke på vad vi rekryterade respondenter någonstans. Och sen frågade jag, vill vara säker på att det var jag som sitter och tycker att det här faktiskt är ett problem. Så jag började med att fråga om respondenterna tycker att det är ett problem att det är för få kvinnor på en konferens. Om de överhuvudtaget upplever att det är så. Och då är det 70% ungefär som tycker att det är ett problem och att man måste göra någonting åt det. 13% tycker att, har liksom noterat att det är så, men tycker inte att det är ett problem. Och sen så är det då resten har inte tänkt på det eller tycker att till och med att det brukar vara gott om kvinnor på de konferenser de går på. Så att jag verkar inte vara ensam. Och då gick jag vidare och frågade helt enkelt, har du någon gång fått frågan, blivit tillfrågad att tala på en konferens som handlar om teknik, webb och media? En liten majoritet, eller en 55% har aldrig blivit tillfrågade, 45 har det. Så att man kan väl gott säga att en majoritet inte har blivit tillfrågade helt enkelt av de här kvinnorna. Om man då tittar på de som har blivit tillfrågade, titta lite närmare. Frågan är då, tackade du ja till förfrågan du fick? 87% gjorde det. Så att redan här får man då en känsla för det här med kvinnor tackar nej till förfrågan. De får kanske inte riktigt stämmer med verkligheten. 10% svarade nej. Skulle du göra igen om du fick en till förfrågan? 98% svarar ja. Och sen så pinsamt nog så glömde jag en viktig fråga som jag körde en liksom eftersläntrare på sen. Så att den här är ju ännu mer skev eller man ska säga. Men återigen, den ger kanske en liten fingervisning. Har du någon gång fått en fråga men svarat nej? Och då är det 70% som säger att de aldrig har tackat nej till en förfrågan de har fått. Och 30% säger att de har tackat nej. Och då är ju frågan, varför har de tackat nej? 60% helt enkelt av den anledningen att det aktuella datumet inte funkade. Det är föga förvånande. Sen har vi då 30%. Ämnet kändes inte relevant. 23%, nu syns inte det här, men jag kände att jag inte är tillräckligt kompetent eller kunnig. Lika många för att det var för dåligt betalt. 20% för konferensen och eventet låg för långt bort. Bara 3% som säger att de känner att de valde att tacka nej för att de kände att de blev tillfrågade för att de är kvinnor. De som aldrig har fått förfrågan då, om vi tittar på dem, varför tror du att du inte har blivit tillfrågad? Då är det 44% nästan som säger att det är nog ingen som känner till att jag finns helt enkelt. 22 säger att jag vet faktiskt inte. 12% har svarat någonting annat. 11% säger att jag inte är så förtjust i att tala inför publik. 5% ungefär säger att mitt ämne är för ointressant och smalt helt enkelt. Och frågan är då följdfrågan. Skulle du tacka ja om du faktiskt fick en fråga att tala?
Och då är det 53% som säger ja. Och sen har vi den här lila gruppen där. Och 34% som säger det beror på. Jag har gått igenom de svaren. Och de är i princip också ja. Men folk, tjejer som ändå säger att de vill, under förutsättning att det är ett seriöst event, att det känns relevant och att de blir tillfrågade i tid. Det är de faktorer som påverkar. Men förutsatt att det känns rätt så kommer de tacka ja. Och det är 13% bara som tror att de skulle tacka nej och inte vill tala överhuvudtaget. Och då är det framförallt för att de känner att de inte vågar eller kan prata, för att de inte tycker om att prata inför publik eller för att de inte har tillräckligt mycket erfarenhet än och är för unga. För unga i branschen helt enkelt. Så att även det här visar ju på att det finns en stor vilja att prata. Möjligtvis då är det ganska många som har valt att svara, istället för bara svara ja, att svara det beror på. Det skulle man kunna tolka som att det känns extra viktigt att det är rätt förutsättningar för att man ska ställa upp helt enkelt. Det här har vi egentligen redan pratat om. Om du inte kan tänka dig att prata, varför inte? Jag tycker inte om att prata inför publik är den vanligaste anledningen. Sen har vi fått lite övriga kommentarer. Det handlar helt enkelt om det jag la märke till allra mest är den som ligger allra längst ner. Som säger, inom mitt område sociala medier trängs jag med andra kvinnor. Det här är lite talande också. För man på något vis ser det som att det finns en särskild kvinnokvot. En liksom begränsad grupp. Lediga platser för kvinnor och den konkurrerar alla kvinnor om. Männens platser är redan, liksom, det är en helt annan grej. Så man konkurrerar inte med männen om platser utan med andra kvinnor. Och det här är ju någonting man hör talas om i andra sammanhang också när det gäller jämställdhet helt enkelt. Och sen då till det allra mest konstruktiva i den här enkäten kanske man ska säga att jag passade på också att fråga respondenterna om de är intresserade av att skriva upp sig på en lista för att bli i framtiden bli tillfrågade att tala. Och det var hela 172 av de här nästan 400 kvinnorna som valde att skriva upp sina kontaktuppgifter. Då kan man tänka att skriver man upp sina kontaktuppgifter så är man väldigt intresserad av att tala. Så att den listan har jag och vill man få tillgång till den om man är arrangör av en konferens och känner att man behöver få tag i väldigt coola, bra kvinnliga talare. Så kan man pinga mig på Twitter eller e-maila mig. Jag finns på webben, det är lätt att hitta mig där. Så det är bara att fråga. Så hjälper jag gärna till att försöka hitta rätt kvinnor också för det sammanhang som just ni har. Så sammanfattningsvis då. Mer än hälften har aldrig blivit tillfrågade. 87% som har fått frågan tackade ja. 98% kan tänka sig att tacka ja igen. Så en majoritet. 30% har tackat nej någon gång och för de flesta så handlar det helt enkelt om att det inte har varit ett bra datum eller ämnet inte har känts relevant. Och så det finns goda förutsättningar att få det att funka. Och 44% av de som inte har blivit tillfrågade tror att det beror på att ingen känner till dem. Så här tror jag att det är en viktig roll att lyfta fram nya kvinnor som inte har setts tidigare helt enkelt på scen. 53% skulle tacka ja direkt om de fick frågan. 34 skulle göra det om det är rätt förutsättningar. Alltså, det finns en sjuhelsikes många kvinnor som kan tänka sig att tala om teknik, webb och media. Och merparten av dem skulle tacka ja bara om de blev tillfrågade och det känns rätt. Så där har vi det svart på vitt. Så vad är då egentligen problemet? Och då kan jag väl säga att resultatet av den här enkäten är egentligen att jag har insett att jag vill göra ännu mer research. Jag vill förstå arrangörerna också. Jag skulle behöva intervjua dem och intervjua kvinnor. Intervjua kanske kvinnor som har tackat nej då. Eftersom det påstås att det ändå finns så många som har gjort det. För att förstå det här lite bättre. Men min gissning i alla fall, lite lös sådär, vad jag har hört på den här enkäten och övriga kommentarer som jag fått via mail och på Twitter och sådär. Är att det är många sådana events som väljer att sätta de populära talarna först naturligtvis. Man väljer de här dragplåstren, man väljer affischnamnen och de tenderar att vara män och män som är kända sedan tidigare. Det är liksom samma män som man väljer. Så man sätter liksom en standard från början och sen vill man komma på att just det, vi behöver kvinnor också. Då fyller man på och det blir helt enkelt inte rätt från början. Och sen finns det där med igenkänningsfaktor som är så här, man
man väljer talare som man vet funkar, som man har sett tidigare, som man vet att folk tycker om. De tenderar också att vara män. Och sen är det här med att man frågar kvinnor på fel sätt eller man frågar för sent. Och det hänger väl ihop med att om man i slutet, precis innan eventet, kommer på att vi har för få kvinnor, så hör man av sig till kvinnorna helt för sent helt enkelt. Och tackar man nej för att man känner att man inte har tid, tillräckligt med tid för att förbereda sig. Till exempel hört en som rätt och slätt som mejlat en kvinna eller facebookat en kvinna och frågat: tja, vill du tala lite? Vi behöver könsutjämna vår konferens. Och då tycker jag i alla fall att man ska vara glad om man får ett ja. Man missar att säkerställa att kvinnorna, att de man frågar är relevanta för ämnet. Man kanske fokuserar på att nu behöver vi kvinnor, och så tänker man inte riktigt på att vi, liksom, det ska kännas relevant för talaren i fråga. Och sen är det här med vissa event har ju sponsorer och tillåter sponsorerna att välja talare, framförallt från sina egna företag. Och de tenderar också att vara män i stor utsträckning, särskilt om det är teknikföretag. Och sen det som jag nämnde tidigare, och det här är bara en hypotes, det vill jag gärna få lite feedback på, men att jag får känsla för att kvinnor ställer högre krav på sig själv. Det måste kännas rätt, man måste ha god tid för förberedelser, man känner att man tar en större risk när man ställer sig på scen som kvinna än vad män gör. Så, då kommer vi till det som är huvudpunkten i den här presentationen. Hur gör man? 10 konkreta tips om ni sitter där. Och om du sitter där och är arrangör och inte har någon aning om hur du ska få dit kvinnor, så är det här mina tips, och det baseras ju på det jag pratat om tidigare. Utgå redan från början från att talarlistan åtminstone ska återspegla könsfördelningen i publiken. Så börja inte med att rekrytera män, utan tänk liksom jämställt från första början. Välj lika många kvinnliga eller gärna fler estradörer och dragplåster som manliga. Det finns många inspirerande, jättekola kvinnliga talare. Det vet jag av egen erfarenhet. Våga tänka utanför ramarna. Strunta i den här igenkänningsfaktorn. Jag har fått jättemånga kommentarer på att när de blir tillfrågade och var med på konferenser och events, så tittar de på de talare som är signade redan och ser att det är 3-4 stycken män som är på alla konferenser, och då tappar man lusten helt enkelt. Man vill inte vara med i ett sånt sammanhang och kan inte riktigt relatera till det heller. Våga fråga om hjälp. Som sagt, finns Rättviseförmedlingen, Thomas Frostbergs lista på 100 kvinnor, min lista, kvinnliga talare, Geek Girl Meetup. Ta hjälp av egna anställda. De har säkert tips på bra och inspirerande talare de har sett. Fråga på Facebook och Twitter och så vidare. Inkludera kvinnor i rekryteringsarbetet tror jag är viktigt också. Män tenderar att välja män. Jag tror tyvärr också att kvinnor i den här sammanhangen väljer män. Men på något vis så känns det ändå att chansen att man väljer fler kvinnor är större om man har mer kvinnor i, om även rekryteringsgruppen är jämställd. Säg inte att du behöver fler kvinnor när du frågar. Säg att du behöver kompetenta och bra talare. Helt enkelt. Och försök få in det i huvudet också. Ha det tänket. Även om jag också i den här presentationen fokuserar på att man ska leta kvinnliga talare. Det bästa vore om vi ändå liksom bara tänkte på att vi behöver bra och kompetenta talare och våga tänka lite utanför ramarna. Se till att du frågar kvinnor som faktiskt är relevanta i sammanhanget och var ute i god tid med din förfrågan. Betala kvinnliga talare lika bra som de manliga. Det här gäller ju i alla sammanhang. Respektera och erkänn deras kompetens och tid. Och sen så ge kvinnor lite större eller lika stort utrymme på webbsidan till exempel och i programmet och sådär som män. Tänk till exempel på deras bio. Ett exempel, vi tittade på webbdagarnas webbsida, som i och för sig nu är mycket bättre än vad den var för bara några veckor sedan. Men där så hade kvinnorna av någon ren slump kanske mycket kortare bios än vad männen hade. Tydligen så var det talarna själva som hade skrivit sina bios, men ändå tycker jag att då får man gå in som arrangör och förlänga de här biografierna helt enkelt, för att annars så ger det helt enkelt ett intryck av att kvinnorna är mindre viktiga på något vis.
Och sen så sista, bli inspirerad, watch and learn, snegla på bra exempel. Behöver ni sådana så kan jag göra en lista och mejla till er. Några som jag nämner spontant, det är min, för detta höll jag på att säga, men faktiskt nuvarande arbetsgivare, Bonnier, som har en konferens som heter GRID. De är generellt sett väldigt duktiga på att få dit kvinnor. The Conference är ett annat bra exempel. SSVC har i alla fall en tredjedel kvinnliga deltagare, vilket jag tycker är väldigt bra i tekniksammanhang och sådär. Så det finns väldigt bra exempel som man kan titta på och inspireras av, och inte minst vad gäller namn. Man kan helt enkelt sno över talare som har funnits på de här konferenserna. That's it. Det var det. Tack så jättemycket. Tack. Vilken genomkrunchning. Ja, det gick för fort. Ja, ni som har varit med förut och kollat på det här, ni vet ju att man kan chatta under sändningarna och bomba in med frågor, och också på Twitter. Och det är det flera av er som har gjort. Vi kommer ju diskutera det här en liten stund nu, så att fortsätt strömma in med mer frågor, så ska vi se vad vi hinner ta med. Men vi ska göra vårt bästa. Ja. Det kommer den intressantaste påpekandet på Twitter tycker jag var från Petra Jankov, som skriver att av 12 gäster i Studio Bronx kalendarium är 2 kvinnor och 10 män. jag tar den till mig. Talande frågetecken. Absolut. Jag kan ju som primär gästbokare bara liksom äta upp det. Vi försökte, men jag är inte nöjd. Det är vad jag ska säga om det. Fast å andra sidan är det rätt talande att du säger så här, ja men en tredjedel är faktiskt kvinnor och det är jättebra. Det borde vara 50-50. Och det är också, om man tittar på alla de här underhållningsprogrammen som går nu med juries, med The Voice och Idol och så vidare, att det anses någonstans normalt om det är 3 män och 1 kvinna. Ser man en panel där det kanske är 50-50, då reagerar man, oj vad så många kvinnor. Men samtidigt kan jag ju säga, jag är ju konferensarrangör själv, eller har varit i alla fall. Och ett problem som tror att det är ett strukturproblem, det är att man kanske gärna vill ha, man vill ha ett case, eller man vill ha vissa företag i en panel och så vidare. Och där stöter vi ju genast på problemet, därför att det är färre IT-chefer eller marknadschefer eller VD:ar och så vidare i företagen som är kvinnor, vilket gör att det blir ett mindre urval. Men däremot så kan man ju faktiskt försöka hitta de som är kvinnor. Ja, men det är så. Utgår man från hur det är nu, precis. Då ser man ju precis som du säger, då ser man så här, okej, ja men det är ju faktiskt färre IT-experter eller whatever som är kvinnor. Och så på något sätt bekräftar man sitt eget val att välja en man. Men problemet är att jag tycker man fastnar hela tiden i det konstaterandet. Och man måste leta. Sen måste man gå, men varför är det så? Ja. Och det är där man aldrig riktigt får igång en diskussion. Det stannar i liksom, att man konstaterar att så här, nej, men det är ju färre män och därför så kommer det synas fler män på scenen. Eller på, liksom, och så stannar man där. Och sen så bara, aha, men har man då funderat, eller har man då ens... Liksom, jag är ju mer sån att jag tror på någon slags positiv... Absolut. Alltså inte särbehandling, men att man ändå liksom, som journalist tänker jag ju alltid på det, att man har. Men jag kan ju säga, jag är ute och pratar mycket, och jag har ju ofta frågat det här, och många är bara så, jaha, ja, det har vi inte ens tänkt på. Så att det finns ju, och jag kan ju säga, jag blir bokad mycket som ett kvinnligt alibi. Det är inget snack om det. Vi behöver en tjej som kan prata teknik, så ibland hamnar det mest märkliga tekniksammanhang tokläsa innan. Ja. Eller? Och sen så tog research på någonting innan. En konstigt nischat svårt område. Precis. Och du har ingenting emot det, att du blir tillfrågad just för att du är kvinna? Nej, men alltså, det är väl bättre det. Och jag menar oftast, och jag tror att ett problem just med de här kvinnorna som inte vågar, så tror jag att särskilt när man kommer in på de riktigt tunga frågorna, om det handlar om IT-utveckling eller kanske i vissa fall vetenskap och så vidare, att många kvinnor känner det nästan som de måste att de står för någon slags doktorsdisputation så fort de ska ut. Och någonstans så måste man inse att konferenser handlar delvis om det faktamaterialet och det du har att säga, men det handlar faktiskt också om underhållning. Därför att jag menar, det är ju precis som man går i skolan. Har man en lärare som inte kan framföra det man gör, eller det man ska lära sig, så funkar inte kunskapsförmedlingen ändå. Så att jag tycker
tycker att man måste försöka. Man måste ta den utmaningen. Jag känner också någon typ av ansvar. Så där, jag brukade ju föreläsa om robotprogrammering som jag höll på MIT. Och då är det väldigt tydligt att jag blev tillfrågad just för att jag var kvinna. Mm. För att det är ganska ovanligt med kvinnor som programmerar robotar. Och, så att jag visste hela tiden att jag blev tillfrågad delvis då på grund av att jag är kvinna. Men jag valde att svälja det också. Och ser det som att jag på något vis ändå, nästan som en skyldighet att svara ja. För att jag tror att det behövs, nu kommer det här låta jättefånigt, men jag tror att det behövs fler kvinnliga föreläsare, alltså ska man säga förebilder. Ju fler kvinnor man ser på scen, desto fler tror jag kommer tacka ja också och våga göra det. Jag tror att det är så, men återigen, jag har inga bevis för det. Nej, men sen tycker jag att det är jätteviktigt med just med SSVC som du tog fram, som är en knutkonferens eller Webcoast eller vad har vi mer? Vinterminglet, Geek Girl Meetup och så vidare. Mm. Att man som tjej faktiskt sätter upp sitt ämne där. Därför att det är ju också så, precis som du sa, det är att folk tittar på vilka pratade på den här konferensen, vilka, eller jag lyssnade på den och den personen. Det är ju så mycket konferensbokande faktiskt går till. Mm. Vi skriver ju på Twitter nu, Maria Sjöberg, hon skriver så här att jag är nyfiken på hur många kvinnor som har bjudit in sig själva att tala. Mm. Något jag själv ska bli bättre på under året. Ja, visst. Och det är ju liksom... Och man kan erbjuda sig. Var, var din lista finns någonstans? Ja, precis. Jag har tillgänglig. Jag har valt att inte publicera den för att det är vissa som bara skrev upp sig under de förutsättningarna. Så att istället så jag delar gladeligen min som sagt, Twitter, min e-postadress och så vidare. Du kanske kan göra en nytt utskick och be att de som vill vara publika får lägga upp sig. Ja, absolut. Och sen, jag vet inte, det är bara en idé, men om det är fler som vill ansluta sig till listan efter att ha sett det här. Mm. Så kanske man kan se till att hamna där också. Dels är enkäten fortfarande öppen. Mm. Och via den så kan man då ange sina kontaktuppgifter också. Så det är ni välkomna att göra. Men visst, vi kan fixa. Mm. Vi ska ordna så att det finns en bra länk till enkäten också på studiebank.se. Mm. Vi är väldigt jämställda här idag, påpekar Pernilla där i soffan. Att, vad är det? 50-50 i panelen och fem kvinnor av sju gäster i soffan. Ja. Men det tyder nu på ett dåligt intresse bland männen för det här, som jag tycker borde vara ett stort intresse. Det borde med andra ord vara mansdominerat när vi pratar om de här frågorna. Nej, det borde vara 50-50 precis som befolkningen. Fast såklart. Det är ett ämne som engagerar män också. Det har jo, men problemet blir ju när det bara är kvinnor som pratar om det. Det är det som är problemet, tycker jag. Det finns liksom jo, men så är det ju hela tiden. Att det som jag tycker, du har ju skrivit en bloggpost för det för några år sedan, just det här att det hela tiden ett ursäktande, ja men det finns inte, man vill inte, det är inte så, det är könsstrukturer och så vidare. Så att det blir hela tiden ett ursäktande. Samtidigt så tycker jag att det är ju en jättefråga i sig, för vi måste bli, eller vi, då menar jag väl snarast samhället i stort, att man måste bli bättre på att engagera kvinnor eller flickor redan från början till de här ämnena. Mm. Och jag menar, det har ju nästan gått tillbaka. Det är färre tjejer idag än tidigare så nästan som söker tekniska utbildningar och blir utvecklare och så vidare. Mm. Så att där finns det ju ett problem redan i liksom långt ner i skolåldern. Men sen är det också det som du pratade om tidigare, att man måste också kunna prata om sitt ämne. Ja. Så att retorik och liksom tidigt föra in det också, att kunna... våga tala helt enkelt. Ja, och där har vi, skulle jag vilja säga, ett generellt problem. Att tittar man på pojkar i skolan, nu pratar jag grundskolan, så finns det ju någonstans att pojkar gör så, pojkar är lite vilda, pojkar är högljudda och sen flickor belönas för att vara tysta och snälla. Och där finns ju liksom ett grundproblem. Och jag har pratat med rätt många tonårstjejer som aktivt blir bestraffade av sina lärare för att de enbart är frispråkiga. Då pratar vi inte busiga eller högljudda eller någonting, utan att man är kritisk, man ställer frågor och så vidare. Där finns normerna. Det finns ett jättegrundproblem. Ja, vi kommer strax återkomma tillbaka hit. Nu ska vi bege oss till Tekniska museet för något helt annat, kan det verka. Varje vecka så gör vi ett nedslag på Tekniska museet där TDH gör en liten tur med Nils från Tekniska museet ner i deras magasin. Så rulla inslaget. Och det kommer göra.
Jag är tillbaka på Tekniska museet i restaurangen Stallet den här gången och har just ätit lunch. Tanken är att vi ska spela in Nils Pryla och ja, var är Nils? Det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Nu är det dags. Nu får du komma. Då kör vi. Ja, Nils, vad har du till oss idag? Jo, jag har ett helveteskåp. Alltså jag har ett skåp ifrån en kyrka som visar hur små jävlar klippta i papper och plåt och målade åkte runt för att visa hur går det om man hamnar i helvetet. Och det här fanns alltså i en dansk kyrka, gjort i början på 1800-talet. Precis som kyrkmålningarna var hemska, så var det här skåpet hemskt att titta på då. Ja, interaktiv kyrkmålning alltså. Ja. Häftigt. Just det, och det upptäckte Benjamin Christensen när han skulle göra en film. Han skulle göra liksom en av dem, för 100 år sedan skulle han göra en skräckfilm. Och den skulle handla liksom om kvinnans roll, allt ifrån häxbränningar fram till nutid, eller ja, fram tills för 100 år sedan då. Och då så, tänk, hur ska han göra? Han filmar, filmen blir lång och han skaffar liksom det här skåpet, köper in det från kyrkan och sen tar han närbilder, close-ups på de här helvetesgrejerna. Men det räcker inte, utan att få kontakt med flickorna i balletten i Danmark, så att de hette då, vad heter de, Tora Teje, Karin Winter, Clara Poppius och så vidare. De många år, 20-åriga tjejerna, ser han till att han piskar på olika sätt. Och det här blir liksom en film som heter Häxan, som handlar om kvinnans roll i historien. Jag vet inte om det blir någon succé. Den blev väldigt dyr i varje fall och klar, jag tror att det var 1921. Och så spar man det här när filmbranschen liksom tar skutt framåt. Men det roliga är att då upprättar man ett filmmuseum på Vasagatan 5, tror jag det är, ett par trappor upp. Och där spar man de här gamla grejerna från de första åren på film. Och när Tekniska museet öppnar så får vi ta hand om de här Fred Astaire skor och alla pinoredskapen som Benjamin Christensen hade när han lite insmord. Han var regissör och huvudrollsinnehavare. Han ville ju liksom interagera med ballettflickorna där. Självklart. Ja. Det är ett helt underbart skåp. Ja, jag tycker ju synd om stackarna där inne alltså. Ja visst, se här, liksom, de doppas levande i kokande bly och sånt där. Det är, ja, det gällde att inte vi avvika från detta, läran. Jag tror vi avslutar med det. Tack så mycket. Ja. Yes. Ja. Nu kan ni fråga er varför vi hade det där. Men ja, vi har ju haft en hel del konstiga prylar med hos Nils. Och faktiskt hade jag hade sett helveteskåpet tidigare. Det som, alltså vad vi drar här nu från det här. Det här är alltså ett skåp som en gång i tiden har fungerat som en slags apparat. Där allt det här har rört sig och funkat. Men nu är liksom, det är något band som är trasigt och man vågar inte starta upp den igen. Men det sjuka med historien är ju liksom hur det här kom in i filmen Häxan. Och filmen Häxan, det är förmodligen världens första dramadokumentär. Så att det är en film om, Nils pratade om kvinnohistoria. Jag kollade upp lite mer om den här filmen sen. Och det är liksom mycket om häxeri. Och sen så avslutar man då i nutid, alltså på 20-talet. Med att hamna hur kvinnor som lider av kleptomani och hysterika istället hamnar på mentalsjukhus under varma duschar istället för att brännas på bål. Ja, det är rätt sjukt. Det är bättre nu är slutsatsen i deras liksom. Alltså precis, deras slutsats är ju då liksom men vad bra det är nu. Och det, men titta, alltså, och det intressanta var att man kan ju tro att så här, ja, men folk var ju inte alls upplysta på 20-30-talet, alltså. Och det var man ju. Det fanns liksom kritik redan då mot så här, men herregud, det här handlar ju bara om att kvinnor inte får vara fria, precis som under medeltiden när de som var kanske sexuellt utlevande och, alltså, filmen finns på YouTube, så om man vill spendera 2 timmar med att se något konstigt så kan man göra det. ja, nej, absolut. Men just det här att vad kanske egentligen hela tiden har handlat om är kvinnor som bryter mot normen. Som då fick etiketten häxa och sen etiketten galna. Och nu, vilka, jag vet inte. Vilka är dagens häxprocesser då?
Ja, det finns nog allt möjligt. Men jag tänker vi pratade på om det förut lite. Jag kommer inte ihåg vad vi sa. Jag tänker på, det finns ju en pågående sån här hysterika diskussion också. Hanna Hellberg Hellström, vad heter hon Christ. Nu? Hellqvist. Ja. Okay. Hon som skapar en egen hashtag för att hon får så mycket skit skrivet till sig. Mm. Ja. Precis. Men hela den diskussionen om att man, om man som kvinna, huruvida man som kvinna faktiskt får vara lite, visa sig svag eller berätta att man faktiskt måste äta insomningstabletter för att ens kunna sova, liksom vara lite mer en mess helt enkelt. Så. Att det inte är lika okej för kvinnor att vara det som för män. Jag tänker också på den här nyligen startade debatten inom sporten där det ställs helt andra krav på elitidrottskvinnor jämfört med elitidrottsmän, till exempel när det gäller vikt. Att det är mycket, mycket hårdare krav på att en elitidrottskvinna ska vara i rätt vikt. De har ju drev ju en av de här simstjärnorna till exempel till fullständig kroppskollaps. Därför att tränarna tyckte att hon var lite överviktig. Vilket man inte alls tyckte om männen. Samtidigt så tänker jag också på det här, den här utbrändheten och så vidare som man har pratat mycket om. Det är lite intressant att det är bara i Sverige och Kalifornien termen utbrändhet finns. Och rätt mycket av de som en diagnos. Ja, precis. Så att jag menar, den typen av diagnoser har ju funnits. På 1800-talet så sa man att kvinnor var hysteriska och opererade bort livmodern. Liksom. Så att, och tidigare än dess så var det väl, antar jag, blodiglar och lite åderlåtning och sådana saker. Så att det finns ju hela tiden den här normen att kvinnan är sjuk på ett eller annat sätt. Alltså kroppsligt sjuk eller hysterisk. Ja, och gör mannen sjuk också. Får mig som man att göra jättedåliga saker. Ja. Och jag menar, där kan vi ju se redan i Sverige idag att vi har många, framförallt flickor, som lever mer eller mindre instängda av sina familjer. Det är inte ovanligt. Men där har vi ett problem att myndigheten och framförallt polisen vill inte ta tag i de frågorna. Jag pratade om det här att det finns indikationer på att kvinnor möjligtvis känner att det är större risk för dem att ställa sig på scen. Mm. Eller att de känner själva på något vis att de måste vara perfekta. Mm. Vara perfekt förberedda, ha någonting riktigt bra att komma med för att de faktiskt ska ställa sig på scen. Det här kan ju bara vara, det kanske bara är en upplevelse som vi har, en känsla som vi har. Eller så är det så att vi blir hårdare dömda. Och det är många som hävdar att det är så. Att det är liksom en ständigt pågående med mycket mer abstrakt eller tyst häxjakt. Blir man hårdare dömd av andra kvinnor också? Eller är det män? Tror jag säkert. Absolut. Säkert lika mycket. Ja. Mm. Sen är det också intressant att i Frankrike, som man kanske inte ser som så här jämställdhetens högborg direkt, så är det betydligt större andel kvinnliga chefer än vad Sverige har. Och det också, då kan man undra så här, varför är det så? Mm. Och det jag i alla fall har sett rapporteras, ett sånt skäl är ju att det är mer okej med hemhjälp till exempel. Mm. Det är inte fult på samma sätt som det åtminstone har varit i Sverige. Mm. Ja, och det är ju jätteintressanta, alltså det blir intressanta diskussioner åt andra hållet istället med så här, vem är det då som är hemhjälp? Ja, visst. Och så vidare. Kan vi runda av med några fantastiska what to do about this problem? Hur ska vi lösa det här med att jag bokar för lite kvinnor? Kan vi liksom av det som du sa, till exempel din lista? Rättvisemedlingen nämnde vi. Kvinnliga talare till konferenser. Jag tycker framförallt börja när man planerar ett event med okej, vi ska ha mål att det ska vara 50-50. Och det gäller även till exempel, jag kan tänka mig konferensen kanske inom kommunal eller vårdsektorn eller något sånt, där man kanske är tvärtom när man eventuellt har en övervikt av kvinnor. Mm. Samma sak, utgå ifrån en talarlista, det ska vara 50-50, hur uppnår vi det? Och faktiskt leta och inte vara så slö. Men alla de här listorna som finns är ju jättebra, men som du säger, man måste ju börja i redan. Alltså om du inte liksom tänker på det, nej, ens har det perspektivet, så kommer du inte behöva någon, nej, lista heller. För du kommer inte ens leta efter listan. Nej. Så att måste ju börja där. Att du, varje gång du ska liksom, när du har möjligheten. Sen så kanske det ändå inte blir så. Det kanske inte går, nej, men du har ändå tänkt liksom, ja, och du har börjat processen. Ja, och man har ett bra svar varför det inte är så. Mm. Jag hade ju en utvecklarkonferens där jag verkligen hade försökt hitta tjejer. Och det gick
inom väldigt många områden så gick det liksom inte. Jag försökte så gott jag kunde, men det blev inte så där särskilt jämställt ändå. Men sen också åt andra hållet, att man har att tjejer faktiskt tar för sig, och just på såna här knytkonferenser att man faktiskt går dit och säger, ja, men det här vill jag prata om. Mm. Och sätter upp sig, också inte i det lilla rummet, utan sätter upp sig i det stora rummet. Mm. Och skapar, om det är röstningar till exempel, som det är på vissa konferenser, att man ser till att vännerna röstar upp sig. Och det är ju också jätteintressant, som en liten utvikning nu med Jerringpriset, där det var i och för sig en man inom ridsporten som vann, och det blev storm i Sverige. Därför man ansåg då att alla de här ridtjejerna som hade engagerat sig via sociala medier hade fuskat. Och att ridning inte är en sport, typ? Eller? Nej, ungefär. Precis. Det är bara Sveriges andra största, ja, näst största sport. Men ja, det är ju inte trav sport. Är okay, det är ju hästarna som gör jobbet, eller hur? Ja. Yes. Uh-huh. Ja. Eller hur? Jag tycker det är viktigt också att man har kvinnor på de allra viktigaste, eller liksom just de här estradör-affischnamnsposterna. Jag har varit med om hur många gånger som helst där man går in på en webbsida och så ser det ut som att det är relativt jämlikt. De har bilder på kvinnor och sådär. Och så går man in i själva schemat, eller så går man till eventet och sen så upptäcker man att de liksom, ja, det fanns visserligen 4 kvinnor, men alla sitter i samma panel, eller de är i något slags liksom mindre spår i lilla rummet eller någonting sådär. Och sen är det männen som har alla de viktigaste, liksom står på scenen själv, slottarna. Det finns mycket där att göra. Få kvinnor även på de viktigare, liksom de stora rollerna på konferenserna. Absolut. Tack så jättemycket för att ni ville komma hit på långt och kort varsel. Det var lite olika. Nästa vecka så kommer en person som vi tycker väldigt mycket om faktiskt här i studion, nämligen Måns Adler, som är en av grundarna till livestreamingtjänsten Bambuser. Och han kommer prata mest om, han kommer väl delvis prata lite om resan med Bambuser från att vara liksom ett skolprojekt, kan man väl säga, till vad det har blivit idag. Men också mycket hur Bambuser har varit ett väldigt starkt verktyg inom nätaktivism, där vi liksom, där både AP och Reuters senaste dagarna, som är hela dagarna livesänt från Syrien, eftersom det är så otroligt få andra källor som kommer ut därifrån. Så att Måns Adler om nätaktivism och livesändningar i nästa vecka, fredag 17:30. Så tack så jättemycket för att ni kom hit, och jag hoppas att vi ses nästa fredag.